I en annan del av vår tvärsnittsstudie på närmare 1100 ungdomar så använde vi 4 stycken mått för att ta reda på den psykiska hälsan hos barnen. Det handlade om oro och ångest, det handlade om livskvalitet, psykosomatiska problem och hyperaktivitet, koncentrationsstörningar. Så det var 4 olika mått. De här hänger delvis ihop men berättar också unika historier om hur barnen mår. Det man kan säga är genomgående, det är att flickorna rapporterar generellt sett lägre upplevd hälsa och fler psykosomatiska problem och högre förekomst av oro och ångest. Men pojkarna å andra sidan rapporterar en högre förekomst av koncentrationsstörningar. Efter att ha kartlagt ungdomarnas psykiska hälsa så var vi i nästa steg intresserade av att koppla det här till bland annat hur mycket man rör sig, hur fysiskt aktiv man är. Så när vi tittade på sambandet mellan fysisk aktivitet och psykisk hälsa så såg vi ett starkt samband mellan hur mycket man rörde sig och hur man mådde. Det vill säga de som hade mycket fysisk aktivitet hade också lägre ångestsymptom, högre livskvalitet och mindre psykosomatiska problem. När det kom till stillasittande så såg vi att de som hade mycket stillasittande också hade lägre livskvalitet och rapporterade fler psykosomatiska problem. Däremot när det kom till ångest så såg vi lite könsskillnader där vi såg att flickor med mycket stillasittande de hade också mer ångestsymptom. Men det här sambandet såg vi inte bland pojkar. Men det här är en tvärsnittsstudie så vi kan inte alls säga vad som är orsak och vad som är verkan och åt vilket håll det här går. Man kan mycket väl tänka sig både att det finns en effekt av fysisk aktivitet på hur man mår. Men vi kan lika gärna tänka oss att de ungdomar som mår dåligt faktiskt inte orkar röra sig lika ofta och lika mycket. Så bägge de här 2 tolkningarna är fullt möjliga. Sambandet som vi ser här mellan fysisk aktivitet och psykisk hälsa kanske inte är helt oväntat utan det är någonting som man kanske förväntar sig eller har hört innan. Men däremot så bygger mycket av den forskning som finns sedan tidigare på självrapporterad fysisk aktivitet och stillasittande. Och som man kanske förstår så är det ganska svårt att uppskatta hur mycket ungdomar sitter under en dag eller hur mycket de rör sig. Så den här forskningen vi har gjort nu med rörelsemätare ger ett mer tillförlitligt mått på just fysisk aktivitet. Så att vi ser de här sambanden igen bygger ändå på den här forskningen som man har sedan tidigare. Rekommendationen för sömnlängd i den här åldersgruppen, det vill säga 13-14 år, är att man uppnår åtminstone 8 timmar per natt. Vi såg att de allra flesta som deltog i den här studien uppnådde rekommendationerna. Dock var det en liten grupp, 14% på vardagar och 5% på helger, som inte uppnådde de här rekommendationerna. Vi frågade också ungdomarna hur de sover på nätterna, det vill säga kvaliteten på deras sömn. Pojkar som var mer fysiskt aktiva rapporterade bättre sömnkvalitet än de som är mindre fysiskt aktiva. Den här skillnaden hittade vi inte hos flickor. Vi har också då mätt ungdomarnas kondition med hjälp av ett cykeltest. Under testet så mäter vi pulsen och sen använder vi pulsmätningen och pulsvärdena och belastningsnivåerna från cykeltestet för att beräkna fram ett konditionsvärde. Och där såg vi ganska tydligt att det var de som rörde sig mest och var minst stillasittande som hade högst konditionsnivå. Vi tog också blodprov på en fjärdedel av skolungdomarna. Och då fann vi att de skolungdomar med bättre kondition också hade högre nivåer av VEGF som är ett hormon som stimulerar tillväxt av blodkärlen i kroppen. Så en sammanfattning av temat fysisk aktivitet, stillasittande och hälsa från våra undersökningar ger vid handen att det finns en stor skillnad mellan pojkar och flickor i hur många som klarar de här rekommendationerna som är uppsatta. Där pojkar nästan alltid rör sig mer. Det finns andra faktorer som spelar roll för hur mycket ett barn får eller kan röra på sig. Till exempel föräldrars utbildning och var man bor. De här nivåerna av fysisk aktivitet är vidare då kopplat till många, kanske inte alla, men de allra flesta av våra mått på psykisk och fysisk hälsa. Där mer fysisk aktivitet är kopplat till bättre mående. Idag har vi en stor mängd, majoriteten av barnen, ungdomarna, rör sig långt under rekommendationerna och sitter många, många timmar, inte minst framför skärmar. Och det är den gruppen som idag behöver stöd och hjälp för att komma ur den situationen.